Kommer det bra? Jag kom precis sen från Turkiet. Proffsen vet att om du laddar kroppen med frukost, lunch och middag så vinner du matchen. Bra mellanmål är ett måste för att batterierna ska vara fulladdade. Hur kan jag göra på 2 deciliter havregryn? Jo, det är otroligt viktigt med kosten när man är elitidrottare. Så absolut, det finns alltid en tanke bakom allting jag äter och stoppar i mig. Så att, när jag vaknar på morgonen så försöker jag alltid äta en bra frukost och få i mig tillräckligt med energi för morgonpasset så att säga. Sen har vi faktiskt turen att vi får äta riktigt bra mat i baskethallen direkt efter träningarna. Och då blir det oftast fisk och kyckling för min del, proteinmässigt. Och sen så kolhydrater försöker jag också få i mig och grönsaker. Så att, det är klart att jag tänker på det. Och sen på eftermiddagen blir det ett mellanmål, vilket kan bestå av något av det här. Gröt eller en avokadomacka. Och sen samma sak efter kvällsträningen, så är det viktigt att få i sig tillräckligt med proteiner och kolhydrater. Ja, hoppas det smakar gott. Vi förlorar vätska när vi andas, kissar och svettas. Och det är jätteviktigt att dricka vatten. Vätskan reglerar värmen i kroppen och hjälper oss att prestera. Absolut, jag dricker väldigt mycket vatten. Jag dricker nog mest vatten i hela laget. Så att vatten för mig är någonting som finns väldigt mycket under dagen. Jag dricker alltid ett glas vatten när jag vaknar på morgonen. Så att, och sen fortsätter jag på träningarna och sen på eftermiddagen och kvällspasset. Så att, jag vet inte exakt hur mycket vatten det blir, men de har sagt att jag har slagit någon slags rekord i landslaget på att dricka mest vatten under landskamper. Otroligt mycket. Jag har en kropp som reglerar sig själv ganska duktigt, så att jag svettas otroligt mycket. Och det är nästan till ett problem för mig under matcher och träning att jag förlorar väldigt mycket vätska. Så att, egentligen börjar jag fundera på det dagen innan match. Se till att hålla vätskebalansen. Skippa energidrycken. Det har hög koffeinhalt och hög sockerhalt och kan vara skadligt för både kroppen och tänderna. Barn och tonåringar får flera negativa effekter som hjärtklappning och huvudvärk eftersom det oftast väger mindre än vuxna. Stora mängder koffein kan ge illamående, kräkningar och i värsta fall koffeinförgiftning. Inte det alls. De är väldigt populära nu och man märker av den hetsen lite grann. Men jag ska väl inte säga att jag aldrig har testat, men Red Bull och sådana grejer håller jag mig ifrån. Jag tycker inte de är goda. Nej, jag tycker inte att jag behöver den energin, utan jag får tillräckligt med energi från den maten jag stoppar i mig och äter. Så att, jag ser verkligen ingen anledning till att dricka en Red Bull innan ett pass och sådär. Och sen vet jag att många som dricker det kan få känningar och nästan hjärtklappningar och sådär. Och bli väldigt speedade på något sätt, för att det är mycket koffein i dem också. Så att jag dricker vatten. Kosttillskott som extra vitaminer och mineraler behövs inte när ditt barn äter varierat. Elitidrottarna väljer mat istället för tillskott. Ja, det finns ju mycket proteinpulver idag som många väljer att kanske byta ut mot mat. Det tycker jag är lite synd, för att det viktigaste är nog att få i sig maten så att säga. Och sen beroende om man är elitidrottare eller vad ska man säga, motionär, så tror jag att man behöver olika stor mängd protein också. Så att man får göra en avvägning helt enkelt. Sen alla de här kosttillskotten som finns, det är ganska svårt att veta exakt vad som finns i dem. Så att, är man elitidrottare får man vara försiktig eftersom att det finns dopinglistor och liknande som kan sätta stopp för en karriär. Ja, ganska duktig i alla fall. Jag försöker lite grann, och det är väl lite grann mitt tänk där är att jag gör det mesta från scratch. Jag köper inga prefabrikat utan såser och sådana grejer. Om jag vill ha det i maten så ser jag till att göra dem själv. Och när jag vet att det finns en hel del prefabricerade produkter och som innehåller väldigt mycket socker, och jag tror väl att socker är en stor bov i vårt samhälle idag då, om man kollar generellt sett. Så ladda ditt barn rätt med 3 mål mat om dagen, mycket vatten och mellanmål som är laddade med god energi. Då kommer ungdomarnas batterier att räcka till skola, träning och match.